En minut återstår av första minuten. Rasmus Hasselund, 12 minuter för otillåten trängning. I tredje perioden reducerar Flora till 5-8 genom nummer 86 Simon Lyding. Assisterat av nummer 19 Viktor Bo. Och där är slutsignalen och matchen slutar. Och vi tackar gästande Lidsby, domare och publik för den här matchen.